välkomna till Motala kyrka och helgmålsbön inför den fjärde söndagen i påsktiden, då temat är vägen till livet. Låt oss be söndagens bön. Gud vår Fader, du som ger oss den glädje som ingen kan ta ifrån oss och är källan till vår lovsång, för oss på dina vägar till det mål som du har lovat oss och lär oss att älska varandra genom Jesus Kristus. Amen. Vi lyssnar till söndagens evangelietext enligt evangelisten Johannes. Jesus sade: en kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Då sa några av lärjungarna till varandra: vad menar han när han säger en kort tid och ni ser mig inte längre? Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Och när han säger: jag går till Fadern. De sa: vad menar han med en kort tid? Vi förstår inte vad han säger. Jesus märkte att de ville fråga honom och sa till dem: ni undrar varför jag sa det en kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Sannerligen jag säger er, ni kommer att gråta och klaga, men världen ska glädja sig. Ni kommer att sörja, men er sorg ska vändas i glädje. När en kvinna ska föda har hon det svårt, för hennes stund har kommit. Men när hon har fött sitt barn minns hon inte längre sina plågor, i glädjen över att en människa har fötts till världen. Nu har också ni det svårt, men jag ska se er igen, och då ska ni glädjas. Och ingen ska ta er glädje ifrån er. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jubilate heter den här söndagen på latin. Det betyder jubla och lovsjung Gud. Och även om evangelietexten den här söndagen inte blundar för det svåra i livet, så är fokuset
glädje, tacksamhet och lovsång den här söndagen. Så på något sätt så blir den en bild för där vi är just nu. Vi är kvar i en pandemi. Samtidigt är vi i vårens och påskens tid. Och löftet om att Gud älskar oss står fast. I söndagens gammaltestamentliga text från profeten Jesaja säger Gud: om än bergen rubbas och höjderna vacklar, ska min trohet mot dig inte rubbas och mitt fredsförbund inte vackla, säger han som älskar dig, Herren. Då uttalades orden till Israels folk. Nu sägs de till dig och mig, tack vare Jesus som dött och uppstått för oss. Du är älskad för din egen skull, sjunger vi i salmen. Och vi får ta emot Guds kärlek varje andetag, sjunger diskantkören idag. Att ta emot Guds kärlek är kanske det svåraste, men också det viktigaste vi kan göra. Vi ber. Tack Gud för påskens glädje mitt i denna svåra tid. Vi lovprisar dig för att du lever och älskar oss med en evig kärlek. Tack för din son Jesus Kristus som visar oss hur vi ska leva våra liv. Hjälp oss att älska varandra. I Jesu namn. Amen. Låt oss be Herrens bön.
Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Hjälp mig att bli modig.